Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på kanalen. Jag har precis gjort frukost. Kaffe ska jag äta. Samtidigt som jag ska ladda upp en video och fixa med den. Och sen så ska jag gå ut och gå en runda. Och sen så har jag ett prov som jag ska göra. Ett urvalsprov till en utbildning som jag har sökt. Nu har jag varit ute och gått och jag har gjort provet. Alltså, jag ska duscha nu. Så, nyduschad. Nu ska jag sortera i vår ena garderob. För kolla så söt. Nu ligger jag och sover. Det där är en påse. Nu senast när jag var på GK så jag köpte jättemycket trosor för att typ alla trosor jag har jag köpt när jag var mellan typ 12 och 16. Så det mesta är väldigt gammalt, väldigt uttvättat, de är sönder, de flesta är för små. Så jag köpte sjukt mycket trosor när jag var på GK. Nu så ska jag rensa ut alla mina gamla, slänga dem och lägga in mina nya så att jag har trosor som jag faktiskt kan använda. Så, klar. Här är allt. Jag ska inte slänga tillsammans med det. Färdig. Nu så tänker jag fixa tv-bänken. För här har vi liksom bara slängt upp allting. Det ligger massa skit. Det ser inte särskilt bra ut. Så jag tänkte fixa den nu. Nu är jag färdig. Jag kopplade in vår andra, inte de högtalarna som stod där, men någon andra vi har. Och basen och det, ställde det där. Inte jättesnyggt, men vad fan ska man göra? Städade, satte detta här. Så här. Gömde en högtalare där bak. Alltså det hade ju varit snyggt att ha någonting på väggen där. Men just nu har vi ingenting så det får vara så här. Alltså jag har knappt ens öppnat min Look Fantastic-boxen. Jag typ öppnade den, tog en bild och sen har han bara stått fram. Jag tittar på YouTube. Chillar. Och smsar med Sebbe. Alltså jag hade en sån jävla produktiv dag igår. Alltså jag redigerade 2 vloggar. Som jag laddade upp och fixade allting runt om liksom. Jag gjorde massa annat. Och sen idag. Okej, jag har ändå gjort ganska mycket idag. Men ändå. Nu är jag liksom lite fast. Men vilken klocka? Ja, klockan är snart 4. Så det är väl ändå okej att typ chilla lite nu. Och sen så har jag även lagt upp en enkät på min sån här community-sida på YouTube. Där ni får svara på frågor. Det är jättekul att det är många av er som svarar. Så ja, det hjälper mig ganska mycket. Jag tänkte färga mina ögonbryn. Produkterna jag använder när jag färgar mina ögonbryn och ögonfransar är den här med den här. Och så brukar jag använda en liten eyelinerpensel och ha en liten bok och blanda kryorna i. Så jag ska bara gå in med en ögonbrynskniv och ta bort lite av håret som växer där jag inte vill.
Jag försöker låta ögonbrynen växa ut lite. Har jag blandat här. Och lägger på. Jag tänker att jag ska ha på det här i 10 minuter. Typ efter, jag vet inte, 5 minuter så kommer jag ta bort det här framme. Så att det inte blir lika skarpt där. Så, nu har det gått några minuter. Så ska jag ta av. Typ så här. Där framme. Och så ska jag låta det andra sitta på i 6 minuter till. Så, 10 minuter har gått. Jag ska ta av detta nu. Så jag tar pads. Tar vatten. Och så tar jag bort och bara... Fuck. Nej. Okej, det här blir inte jättebra. Men det brukar fejda ganska snabbt. Så om några dagar så är det nog inte så dumt ut. Men jag ska göra min vanliga hudvårdsrutin nu i alla fall. Så får jag leva med dessa brynen lite. Hej och god morgon. Guten morgon. Idag är det onsdag tror jag. Alltså jag blir galen. Katterna går ju stryker sig mot mina sminkpenslar. Alltså de... Ni ska få se. Ni ser. Alltså de är fulla av hår. Äckligt. Så jag ska sminka mig lite för jag ska troligtvis spela in en annan video idag också utöver vloggen. En video med katterna. Så jag får hoppas att videon blir som jag har tänkt mig. Eftersom jag ska lägga upp 3 videos i veckan. Så vill jag gärna ha typ en video som inte är en vlogg. Så det kommer 2 vloggar i veckan och sen en annan video. Mest för att mina vloggar inte ska bli alltså jättetråkiga för att... Alltså jag gör ju inte jättemycket på en vecka. Det händer inte jättemycket i mitt liv. Och just nu som det ser ut så är det inte möjligt att göra så jättemycket heller. Med situationen vi är i. Så jag känner att om jag lägger upp liksom 3 vloggar så kanske det blir lite långtråkigt. Så jag ska försöka göra en vlogg som inte, eller en video som inte är en vlogg. Och vad den videon är, det får vara lite olika vecka till vecka. Jag har frågat er om ni ville se någon form av skönhetsmaterial. Och de flesta ville det. Så någon vecka kanske det är det. Någon vecka så är det något annat. Ja. Jag måste se vad de gör. Missarna, vad gör ni? Min lilla flicka. Nej men, du kan vara lugn. Oj, oj, oj. Fastnade du i någonting? Jag tror hon ramlade ner från fönsterkarmen och ramlade i vårt sånt citronträd. Men hon är sån, man får liksom inte lov att röra henne så mycket. Sen man är ju så här, hon trivs ju väldigt bra när man plockar upp henne och har henne i famnen, bär på henne så här. Som en liten bebis. Men Siri tycker inte jättemycket om kroppskontakt. Bara när det är på hennes villkor. Typ som när man ligger i sängen och hon kommer och vill mysa. Hon ramlar ner. Alltså hon är så jävla osmidig. Alltså, den mest osmidiga katten jag någonsin har sett. Alltså hon bara blump, blump. Så låter den hon går. Hon ramlar liksom på plan ytan när hon går på golvet. Helt vanligt. Helt plötsligt bara hon ramlar. Hon är inte jättesmidig. Hon är liksom en kattversion av mig. Jag hade en jätte dålig start på dagen. Jag vaknade av en mardröm. Samma sorts mardröm som jag har haft nu ganska länge. Vi har en del problem med vår förra lägenhet. Som är väldigt jobbigt. Och vi får liksom ingen respons därifrån.
Så det är ganska jobbigt att behöva gå och tänka på det konstant. Och jag mår väldigt dåligt av det och sover dåligt. Har mardrömmar. Ja. Och sen så är det liksom såklart massa annat också som är ganska jobbigt just nu. Jag har ju absolut ingen inkomst överhuvudtaget. Liksom vi klarar ju oss. Men liksom på CBC sen och på mina sparpengar. Men alltså jag tycker det känns jättedåligt att leva på honom. Jag vill ju också liksom bidra med pengar till vårt hushåll liksom. Jag sa ju upp mig själv från mitt förra jobb. Och eftersom jag gjorde det så blev jag avstängd från min A-kassa i 90 dagar. Och de 90 dagarna har passerat typ i juli. Eller något sånt. Och då har jag ändå gått ganska många månader utan en inkomst. Så allting suger. Men det är väl som vanligt. Men det enda som är skönt att veta det är ju att Sebbe i alla fall garanterat ett sommarjobb. Så det är ju väldigt skönt. För annars hade det varit lite kris. Och jag tror nog att det är ganska många som är i samma situation. I och med liksom corona och så här. Det är många som har blivit av med sitt jobb. Många som pluggar och som har liksom haft sommarjobb fixade. Men som nu har blivit inställda på grund av att företag går i konkurs och inte går runt. Och så här. Det är väldigt mycket sådana här arbeten som har ändå varit relativt enkla att få. Och som oftast är så här arbeten som har typ som ett sommarjobb och så här inom liksom typ handel och restaurang. Sådana jobb har ju försvunnit ganska mycket. Och det påverkar ju väldigt många människor också. Jag vet inte om det var någon tidning. Men som hade lagt upp någonting. Där de hade med några personer som liksom var timanställda. Och att deras tider hade försvunnit helt. Och att att de inte hade något jobb mer och inte kunde betala sin hyra och sånt här. Och så var det flera kommentarer från personer som har skrivit så här bara. Ja men alltså, jag fattar inte hur man kan ha en sån osäker anställning. Liksom att man får fixa sig en tillsvidareanställning. Och jag känner mig bara, alltså folk som skriver såna saker har inte någon koll på hur vårt samhälle ser ut. Sen jag tog studenten så har jag haft en tillsvidareanställning. Och det var min senaste. Där hade jag, först var det ju en viss tidsanställning och sen så gick det ju över till en tillsvidareanställning. Det var liksom ingen säker tillsvidareanställning eftersom jag jobbar från ett bemanningsföretag. Och det är ganska enkelt för ett bemanningsföretag att göra sig av med människorna som de har anställda även fast man har en tillsvidareanställning. Jag har läst mycket om det här och liksom folk som har jobbat som typ konsultchef och sånt här. Som har berättat hur de har gjort med sina anställda. Och det är liksom om de inte har, alltså om de vill göra sig av med någon även fast det är någon som är, har liksom en tillsvidareanställning. Så är det ju bara till för dem att säga att nej, men vi kan ju inte hitta ett nytt företag för dig att vara ute på. Och sen så har du månads uppsägningstid och sen har du inte ett jobb mer. Så det är ganska mycket lättare att bli av med sitt jobb när man jobbar för ett bemanningsföretag och du är tillsvidareanställd. I Sverige så behöver man ju ändå ganska starka kunder för att säga upp någon. Men det är lättare om det är för ett bemanningsföretag. Nu vet jag inte riktigt. Ja, men det är liksom den tillsvidareanställningen jag har haft. Annars har jag bara haft en viss tidsanställning. Och först då jobbade jag inom vården. Då var jag liksom timanställd. Jag hade ändå tur. För jag gick ändå på ett schema. För att det saknades folk. Och jag fick en schemarad. Så jag hade ju liksom, eller i början så var jag ju sommarvikarie. Så då hade jag ju någons schemarad. Eller flera styckens. Och sen efter det så fick jag gå över och gå på någons schema. Som egentligen skulle vara där. Men den personen fanns ju inte. Så jag har ändå haft det ganska säkert på det sättet. Att jag liksom
ändå vetat mina tider. Och då när jag gick på schemat, då hade jag liksom 75% i tjänst. Jag kunde alltid jobba mer än det om jag ville. Sen efter det, jag slutade ju där för att jag flyttade till Ljungby. Och sen så började jag jobba på Ikea. Och där hade jag också en viss tidsanställning. Alltså, det är inte jättemånga företag som är väldigt generösa med en tillsvidareanställning, om man säger så. De flesta vill ha sina personer på en tillsvidareanställning så att de slipper. För om du har någon som är tillsvidareanställd, du kan göra dig av med dem på 2 veckor. Och det är väldigt många företag som tycker det är bra. För om du inte, om det skulle börja gå dåligt och du behöver göra dig av med folk, så är det ju mycket lättare att bli av med en person som du liksom inte har några skyldigheter till. För då är det liksom, ja men du får inte vara kvar. Personen slutar om 2 veckor. Liksom för företag så är det ju väldigt bra att ha personer anställda med en visstidsanställning. För att du har inte lika mycket skyldigheter till den personen. Jag tycker det är ett jättestort problem i Sverige att det är så. Och det är typ ingen som pratar om det. Det är typ inga politiker som pratar om att det är jättedåligt för alla som har en sån anställning. Och det är jättedåligt för unga. För att om du nu inte är utbildad till någonting. Till exempel om du har gått någon yrkesutbildning på gymnasiet. Eller att du har pluggat vidare och sedan blivit någonting. Så är du nästan garanterad att du kommer få en väldigt osäker anställning. Och jag skulle ändå säga att det är ett ganska stort problem. Eftersom folk inte riktigt, man vågar kanske inte riktigt flytta hemifrån. Man kanske inte riktigt vågar flytta ihop med sin partner för att man vet liksom inte. Jag vet inte om jag har jobb nästa månad. Alltså ni vet så här, man har liksom ingen säkerhet. Man vågar inte riktigt planera saker för att du vet inte om du kommer ha en inkomst om några månader. Så det är väldigt svårt att liksom komma framåt i livet. När man har det så, du kan liksom aldrig riktigt, alltså man har ingen trygghet. Och, alltså klart, för vissa människor så spelar det ingen roll för att man kanske inte tänker så mycket på sånt här. Men om man är som jag så går man runt och oroar sig för det här konstant. Och det är väldigt jobbigt att behöva gå runt och tänka, alltså sånt hela tiden. Och liksom så är det för majoriteten av oss unga människor att det är väldigt svårt att få en trygg anställning. Och jag tycker att det är någonting man kanske borde försöka ändra på. För att det påverkar väldigt många människor väldigt negativt. Får väldigt många människor att må väldigt dåligt. Och får väldigt många människor att liksom bara stanna på en punkt i livet där man liksom inte kan gå vidare. Man står och trampar på samma ställe. Man kommer inte direkt därifrån. Och liksom, alla kan inte bara plugga vidare direkt. Alla vill inte. Alla kan inte. Man kanske vill ha några år där man kanske vill lista ut vad man vill göra med sitt liv. Och man kanske inte vill kasta bort 3 år på en utbildning som inte känns helt rätt. Och då tycker jag ändå att man kanske skulle kunna få lov att få någon form av trygg anställning under den här tiden. Jag tror det hade hjälpt väldigt många människor. Men ja, tyvärr så har det inte ut sådär. Men jag hoppas för hela mitt liv, för min skull, att jag kommer in på utbildningen som jag har sökt. Och kan börja på den, bli färdig och kunna börja jobba med det. Jag är på det stadiet i livet där jag liksom, jag är trött på att bli utnyttjad på arbetsplatser. Och av arbetsgivare. Jag vill ha ett vanligt jävla jobb. Med en okej lön. Med okej arbetstider. Så att jag kan ha rutin i mitt liv. I ett yrke. Där det ändå är lätt att få jobb. Så om jag inte skulle trivas på något ställe. Så kan jag söka mig någon annanstans. Om jag inte trivs med lönen. Kan jag söka mig någon annanstans. Och förhandla upp min lön. Och liksom jobba måndag till fredag. Inte jobba massa kvällar. Inte jobba massa helger. Börja en normal tid på morgonen. Jobba med människor. Det är min dröm just nu. Och jag hoppas verkligen att jag kommer in på min utbildning och kan göra det. Vad är det, Sebastian? Så det. Ja, men du skriker ganska högt. Ja, förlåt. Ja. Oj, nej.
Jag fuckade mitt ögonbryn. Men nu måste jag i alla fall börja skynda mig lite. Och jag vill bara säga tack till alla som har svarat på mina enkäter som jag har lagt ut på min community-sida. För att det hjälper mig mycket att säga liksom vad ni vill att jag ska lägga upp på kanalen. Så tack till tack så jättemycket till alla som har svarat på enkäterna. Hon är så söt. Hon förbereder sig för sin dagssovning. Jag är för tillfället av med min telefon. Och jag behöver mina glasögon. Så att jag kan se. Nu är några timmar senare. Jag har faktiskt varit väldigt effektiv idag. Jag har varit och handlat. Spelat in en till video. Inköpsvideo. Den videon jag tänkte spela in idag har vi inte spelat in. För nu gör jag det imorgon istället. Har köpt godis som jag ska testa i en video. Så look out for that. Yes. Och Hugo och Natalie har också varit här en stund. I denna gången var det Selma som var väldigt sällskaplig och var framme. Och Siri låg och sov. Nu lagar vi mat. Vi skulle egentligen ha någonting annat. Men Sebbe sa att han var sugen på detta och det lät jävligt gott. Så det blir köttbullar med potatismos och gräddsås och lingonsylt. Gott, gott, gott. Oj, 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 oj. Mm, kolla så gott. Ja, och så ser vi, nej, så ser vi PH. Jag håller på med en ansiktsmask. Titta precis ut genom fönstret. Någon som är ute och rastar två hästar. Ja, det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Det betyder jättemycket. Lämna gärna en kommentar. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.